Det jag ville med den här dokumentationen var att så sakligt som möjligt fotografera miljöerna så de såg ut innan de började med den här stora ombyggnaden. Samtidigt så ville jag att fotona skulle vara så pass tilltalande och intressant att man som betraktare vill läsa mer om både Beckomberga och allt det som Beckomberga har stått för. Något som jag tycker är intressant med området är att se de här gamla resterna från sjukhustiden. Bland annat kan man bakom Stora Man se att det funnits en ganska fin trädgård som jag fått höra då att patienterna hade arbetsterapi i. En favoritbild som jag har är från allén som leder fram till Beckomberga. Jag tänker mig på något vis att den bilden var väldigt känsloladdad för de patienter som kom hit. Bara se Beckomberga torna upp bakom allén gav säkert en del patienter väldigt mycket fruktan och skräck. Medan det för vissa var en lättnad att se sjukhusbyggnaderna torna upp och veta att där borta där fanns det lindring för nattens plågande tankar. Jag heter Johan Fredin Knutsén och jag är fotograf. Den 19 september så öppnar en utställning på Stockholms stadsmuseum med fotografier som jag tagit från Beckomberga sjukhus.